Jag har alltid tyckt om prinsesshistorier. Min favoritprinsesshistoria är den lilla sjöjungfrun. Det var en gång när Ariel ville bo uppe på land. Långt ovanför. Ariels vänner är så roliga. Det är en dinkelhoppare. Det är egentligen en gaffel. Så kom det en stor storm och prins Erik föll av skeppet. Men Ariel räddade hans liv. Ariels syster, nej, jag menar hennes pappa, blev arg på henne. Sebastian kör en del med Ariel. Havet är djur. Prinsen hörde Ariel sjunga. Det var så vackert. Ursula fick veta att Ariel var förälskad i prinsen. De borde kyssas, men Ariel kan inte prata. Det här fordras lite vokalt, romantiskt, stimulanskt. Tjalalalalala, se i smyg, den pojken är för blyg att våga ta. Ursula använde magi för att kyssa. Hon ser lite ut som... Hon är inte snäll, men det är ju inte rätt flicka. Det är fel. Riktigt fel. Ursula förvandlades till ett monster. Prins Erik besegrade henne. Ariel tycker Erik är stilig. Och de kysser varandra. Sen var det en stor regnbåge. Och de levde lyckliga i alla sina dagar. Disneys Den lilla sjöjungfrun Diamond Edition. Ute nu på Blu-ray och DVD. Tjejerna från Shake It Up. Jag heter Rocky och det här är min partner Cici. Mm. Har en riktigt speciell vänskap. Åh, kära någon, hon ser förfärlig! Det är ju därför vi gillar dem. Dansa loss med Shake It Up på Disney Channel. För att krossa imperiet bildas en allians av rebeller. En Jedi träder fram. Och du kommer få känna kraftens styrka. Star Wars Rebels. En helt ny tv-serie kommer i oktober på Disney XD. Vi gossar på i full fart mot sommaren på Disney Channel. Och McQueen och Bergen följer med oss när vi presenterar Ultimate Cars. Fullpackat med stora motorer. Och några små. Här är jag. Älskar mig. Och naturligtvis massor av fart. Jajamän, det är nu det gäller. Ultimate Cars full med bilar, kortfilmer. Filmen Bilar och andra fantastiska motorserier. Den 15 mars på Disney Channel. Ultimate Cars presenteras av BR Leksaker. Liv vill visa att hon är en bra stora syster och ta igen förlorad tid med Parker. Men istället råkar hon skämma ut honom. Här är ett nytt Liv och Maddie. Hej där, pappa.